Like many other fishing stories, this one begins with a car and a grab. Nej, men alltså, det är för bra för att vara sant alltså. Och jag är liksom bara börjar köra bil. Ska vi flyga helikopter över det här? Det kommer ju vara helt sjukt. Här nere, det var skuggan. Ja, där, jävlar. Ja. Nej, så jävla sjukt. Nej, jävla händer. Fan, att du... Fy fan, det är ju som en välkomsthälsning. Jävla Ågren, direkt sajta. Jag smälar mink. Jag kan se om jag kan spela upp. Eller vad fan. Det är peppen. Nej, det är tungt att lämna Stockholm, men det är... Någon lär väl göra det här då, antar jag. Ja. Någon lär väl flyga ut världens bästa. Ja, det går. Någon lär göra det. Idag säger prognosen 17 grader, 0 mm, 1 meter per sekund. Imorgon säger den 19 grader, 0 mm, växlande molnighet, 1 meter per sekund. Onsdag säger den 0 mm, 0 meter per sekund, 20 grader. The river called Laivabäcken has been meandering through my mind for a long time. I was finally here, together with the best people you could find. Stefan Ågren. I like him. He likes coffee. Hans Johansson. He almost had an evil face. But eyes that could melt glaciers. Erik Spade. Well, yeah. And Johan Jonsson, of course. I realized he would turn 38 at the time I turned 30. Many years away though, but he's old. He's old. We all disagreed on many things. But the one thing that we had in common was that we believed that the only thing in life that really means something is to catch a trout on a dry fly. And that was, of course, the reason why we were here, right now. Well, it was not the only reason. We were also here to put up a tent, together with the river keeper, Ulf Johansson. Alla de här stängerna. Då kan man lyfta det på plats. Det här är seriöst, det här är större än min lägenhet i Stockholm. Det här är ju mer av en tätort. Vi håller på att slå upp här. When the biggest tent I've ever seen stood there, ready, then we prepared ourselves. We made fire. We drank coffee. We changed, or we did something with the leader. We changed lines and mumbled things to each other. Because we were all a little bit nervous. We were about to go upstream in search of a rising trout.
Åh, fy fan, nu är det lantig alltså. Där igen. Det är ju okej. Ja, jag tycker också att jag ska få fiska på första. Ja. Jag vet inte om jag håller med om det. For Johan, this was the first fishing trip of the year. And he was the most handsome one within the group. But that's not why he was chosen to catch this fish. We wanted to cut his hair off. Ser du, Jonsson? Jag är sen, som vanligt. Jag har 4 timmar på mig att packa, ännu lyckas jag bli sen. Hur är det möjligt då? Ja, om jag får en öring på över 60... om jag får en öring på över 60, då får ni göra en vanlig vän med kväggård. Och kål. Åh, oh, nej! Första fisk jag kastar på i år då. Åh, nej, jag är så helt kall, men varm. Kika. Åh, jävlar vad snygg den var. Bronsöring. Nej, var en bronsöring? Ja. Well, the fish wasn't 60 centimeters long, and Johan, he remained the long-haired beauty. Nej, vad tar det lite? But there is always a bigger fish further upstream. Jag har hört ett och sen har vi sett ett nu. Det är inte så jävla fult ställe att lägga ut en fluga på, precis. Jag vet inte riktigt vart han är nu. Men... vad var det där uppe? Det är kort, va? Ja, jag ser den. Vilket jävla tryck det är. Oj, jävlar. Nej. Jag har ett stort ansvar här. Jag menar, jag är ju liksom inte riktigt samma rang av fiskare som den här. Lugn. Amish Acto Arabian Spade. Så det är... oj, fan. Den här är lite större. Oj, jävlar. Alltså det här är helt stört. Vilket jävla tryck. Spade! Tack Jonsson, tack som fan. Oj, shit vad snygg den är. Oj, jävlar. Fy fan. Jag fick hålla i den. Oj, jävlar vad snygg. Oj, så gott. Hur fan så gott? Ah, vilken jävla session då. Fan, alla tog på första kastet. Det är ju helt sjukt det. Det ska ju inte hända. Nej, jag är blown away. Fan, förlåt.
ansiktet. Fan, vad fett på det. Ja, men så jävla gött. The first evening was over, and the king was named Amish Octo Arabian Spade. But like the rest of us, the king had a voice inside his head, saying, "We ain't seen nothing of this river yet, and the fish is always bigger upstream."